För sidan av hårsnodden så behöver ni en tygbit som är utklippt 60 cm lång och 10 cm bred. Ni behöver ett resårband som är klippt 20 cm långt och det bandet jag använder är 6 mm brett. Ni behöver knappnålar, en säkerhetsnål, en vanlig synål, en sax och en symaskin som kan sy raksöm och zigzag. Det ni får börja med är att zigzagga kanterna runt hela tygbiten och zigzagga en halv centimeter ifrån tygets ytterkant. När kanterna är zigzagade viker ni tyget på mitten på längden, räta mot räta. Sätter nålarna som är ytterst 5 cm från kanten och sen syr ni från första nålen till sista nålen en raksöm 1 cm från tygets ytterkant. Alltså så ska ni lämna 5 cm osytt på början och slutet längs med långsidan. När långsidan är ihopsydd så tar ni och sätter en säkerhetsnål i ena änden och sen drar ni säkerhetsnålen igenom så att ni kan vända ut tyget så att vi får rätsidan utåt. När vi har vänt på tyget så att vi har rätsidan utåt så når vi ihop kortsidan rät mot rät. Sen tar vi och syr ihop den längs med hela vägen och vi syr sömmen 1 cm från tygets ytterkant. Sen tar vi resåren, nålar fast den ena änden i tyget, tar andra änden och sätter på säkerhetsnålen och trär igenom runt hela tyget. När vi trätt igenom resåren så tar vi och syr ihop dess ändar med varann. Och det sista vi gör här nu är att vika ner 1 cm sömsmån längs med öppningen på långsidan. Och sen tar vi och syr ihop det för hand. Och sen är hårsnodden klar att användas.